Wir werden dieser Knopf. Sådär. Då börjar vi. Vi prövar nu då. Yes. Och då ska jag berätta vad jag heter. Jag heter Lars Hall. Jag arbetar som artdirektör. Jag är formellt sett utbildad på Konsthögskolan under en femårsperiod. Och där lärde jag mig att bli förhäxad av den fotografiska bilden. Inte för att någon på Konstfack sa att jag skulle bli det, göra det. Men det var så att det var en lärare som sa att du är inte här för att jobba med bilder, du är här för att lära dig teckna. Och då blev jag jävligt sugen på den fotografiska bilden. Så att det har, sedan dess har jag varit väldigt nyfiken på, för jag tycker den är så överlägsen när det gäller att berätta. Vi hade dessutom på Konstfack en mycket, mycket kompetent bibliotekarie som heter Anders Billow. Han är död sedan många år tillbaka. Och han tog dit en bok som jag tror, om inte jag minns helt fel, den kom ut 59-60. Det var Penns första stora bok som heter Moments Preserved. Och den var för mig en milstolpe. Så att efter det så försökte jag följa med och se vad Penn gjorde till exempel. Vilket var en bedövande produktion. Efter Konstfackskolan så jobbade jag på ett antal byråer, vilket var väldigt vanligt på den tiden. Och till slut så träffade jag mina partners Jan Cederqvist på en annonsbyrå som heter Herbmans. Och därifrån så startade vi någonting som heter Hall & Cederqvist, som var dåtidens, vi är någon gång, 1960-70 någonting. Och under 30 års, 20 års tid var det en av de ledande byråerna i Stockholm i Sverige, kan man säga. Under den tiden hann vi starta ett fotografiskt galleri. Det var det första i vårt land, mig vetligen, som hette Kamera Obscura, som byggde på idén att vi ville se. Vi ville egentligen se hur bilderna var gjorda av fotografer. Jag hade lärt mig det i mitt konstiga yrke som artdirektör, att väldigt många fotografer klagade på sina bilder när de kom i tryck, för de hade gått igenom redigering och de hade gått igenom repro, de hade gått igenom en jävla massa valser, och de var långt ifrån nöjda. Och min tanke med galleriet var ursprungligen att titta på originalbilderna så att vi se hur bra de var. Vi startade Kamera Obscura fram till vi stängde det. Det var verksamt i 7 år, så gjorde vi 100-tal utställningar. De flesta var aldrig visade i Sverige, svenska, alltså det var både svenska och utländska fotografer, men det var framförallt, eftersom det inte fanns något ställe som visade bilder kontinuerligt, så hade vi ett stort uppdrag, att självpåtaget uppdrag, att visa det som vi var intresserade av. Och det gjorde jag tillsammans med en man som hette Lennart Durhed, som var för detta assistent till Irving Penn, hade jobbat i New York i 2-3 års tid, tror jag. Och det underlättade, så vi, en av våra första utställning blev med Irving Penn, och sen hade vi 2 utställningar till. Och han flög ofta över till utställningen. Och det gick vi och käkade på Catalang, som på den tiden var en rätt bra krog, men det är många år sedan, som jag förstår. Jag tror att det är som allt annat. Det är som med arkitektur eller med målning och litteratur, att vad som gör mig intresserad är när jag förnimmer att det är någon, en avsändare eller en upphovsman, upphovskvinna, som har ansträngt sig in i helvete väl. Då tror jag att jag kan bli berörd på något sätt. Det kan vara en väldigt enkel produkt. Men jag märker att den är välgjord som fan. Och det är samma sak med arkitektur, tror jag. Alltså det finns inga genvägar. Om det är kärlekslöst gjort, så hjälper det inte vad det är. Det kommunicerar ändå inte det som man vill bli berörd av.
Och det hjälper, det gör, hjälper inte minst fotografi också. Att om det är någon som har brytt sig väldigt mycket om hur man gör, både fyller med liv och försöker gestalta en idé, då är det det som får mig att tycka, tror jag.